Ja, alltså i Virkesbo, och det är inte ett rum eller ett hus, utan det är en plats som heter Virkesbo. Och om ni lyssnar riktigt noga nu så hör ni ingenting, för vi är långt ut på vägen, ut på landet. Men alla ni som hör bilar och befolkning, människor, grattis!